Mikael Mogren, 46 år idag. Grattis! Tack så mycket. Det är en lite märklig födelsedag med att det kom så många på mitt födelsedagsfirande. Ja, det har också hänt något mer idag. Från nu är du biskop i Västerås stift. Hur känns det? Ja, det är ju omvälvande. Bara titta på biskopslängden, det är svårt att fatta, men jag tar det i små steg. Vad hade du för tankar när du står där i domkyrkan framför altaret? Att inte tänka för mycket utan bara vara i det. Och att inte ta det för personligt utan se att vi gör det här tillsammans. Och det är kyrkan och egentligen mänskligheten som firar. Johan Dahlman, idag har du vigts till biskop för Strängnäs stift. Hur känns det? Otroligt stor, stark, varm, glädjefylld känsla. När man såg dig i kyrkan så kunde man nästan tro att du inte tog det här riktigt på allvar. Men glädje är allvar för mig. Det är ju glädje från djupet. Det är så att det är klart att jag tar det på allvar. Det är allra största, så stort allvar att jag verkligen bara uppfylls av glädje och förväntan. Du kan få backa lite grann. Ja, backa lite. Där, perfekt.